gråta, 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 stövlar, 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 stolthet, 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 stol, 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 middag, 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 snabb, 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 so, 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 nötkött, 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 minne, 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 sätta, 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 gråta, gråta, stövlar, stövlar, stolthet, stolthet, stol, stol, middag, middag, snabb, snabb, so, so, nötkött, nötkött, minne, minne, sätta, sätta, rök, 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 tand, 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 gifta sig, gifta sig, gifta sig, gifta sig, meddelande, meddelande, meddelande,
Meddelande. Schema. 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 Dryck. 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 Ha. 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 Rena. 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 Farbror. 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 Förmögenhet. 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 Rök. Rök. Tand. Tand. Gifta sig. Gifta sig. Meddelande. Meddelande. Schema. Schema. Dryck. Dryck. Ha. Ha. Rena. Rena. Farbror. Farbror. Förmögenhet. Förmögenhet. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Läsa. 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 Blåsa. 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 Smutsig. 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 Vän. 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 Mjölk. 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 Mormor. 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 Ring upp. Ring upp.
Ring upp. Ring upp. Fröken. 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 Mun. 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 Lära sig. Lära sig. Läsa. Läsa. Blåsa. Blåsa. Smutsig. Smutsig. Vän. Vän. Mjölk. Mjölk. Mormor. Mormor. Ring upp. Ring upp. Fröken. Fröken. Mun. Mun. Brun. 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 Sylt. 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 Simma. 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 Skära. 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 Öra. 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 Peppar. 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 Billig. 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 Gul. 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 Ton. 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 Fråga. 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 Brun. Brun. Sylt. Sylt. Simma.
Simma. Skära. Skära. Öra. Öra. Peppar. Peppar. Billig. Billig. Gul. Gul. Ton. Ton. Fråga. Fråga. Törstig. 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 Snabbt. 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 Av. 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 Skjorta. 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 I. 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 Fisk. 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 Stor. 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 Knä. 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 Ensam. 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 Kall. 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 Törstig. Törstig. Snabbt. Snabbt. Av. Av. Skjorta. Skjorta. I. I. Fisk. Fisk. Stor. Stor. Knä. Knä. Ensam. Ensam. Kall. Kall.
Räkna. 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 Vilja. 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 Kök. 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 Tumme. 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 Blod. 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 Höger. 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 Vita. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Tillbaka. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Räkna. Räkna. Vilja. Vilja. Kök. Kök. Tumme. Tumme. Blod. Blod. Höger. Höger. Vita. Vita. Använda sig av. Använda sig av. Tillbaka. Tillbaka. Ha sönder. Ha sönder. Långsam. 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 Fabrik. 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 Kläder. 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 Läkare. Läkare. Läkare.
Läkare. Punkt. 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 Hitta. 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 Inbjudan. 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 Följ. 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 Sax. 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 Gryta. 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 Långsam. Långsam. Fabrik. Fabrik. Kläder. Kläder. Läkare. Läkare. Punkt. Punkt. Hitta. Hitta. Inbjudan. Inbjudan. Följ. Följ. Sax. Sax. Gryta. Gryta. Sova. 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 Seger. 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 Tacka. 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 Växla. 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 Chef. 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 Gå. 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 Ut. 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 Get. Get.
Get. Get. Drake. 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 Sväng. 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 Sova. Sova. Seger. Seger. Tacka. Tacka. Växla. Växla. Chef. Chef. Gå. Gå. Ut. Ut. Get. Get. Drake. Drake. Sväng. Sväng. Bild. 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 Lilla. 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 Volleyboll. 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 Bro. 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 Katt. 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 Ledsen. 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 Säga. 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 Oroa. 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 Bomba. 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 Ljuv. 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 Bild. Bild. Lilla. Lilla. Volleyboll.
Volleyboll. Bro. Bro. Katt. Katt. Ledsen. Ledsen. Säga. Säga. Oroa. Oroa. Bomba. Bomba. Ljuv. Ljuv. Hund. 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 Fläsk. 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 Färg. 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 Träffa. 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 Springa. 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 Fotboll. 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 Gym. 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 Dörr. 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 Lögn. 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 Hård. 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 Hund. Hund. Fläsk. Fläsk. Färg. Färg. Träffa. Träffa. Springa. Springa. Fotboll. Fotboll. Gym. Gym. Dörr. Dörr. Lögn. Lögn. Hård. Hård.
Lärare. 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 Måltid. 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 Sköldpadda. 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 Äta. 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 Häftigt. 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 Grå. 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 Bra. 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 Läsa. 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 Klocka. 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 Smörgås. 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 Lärare. Lärare. Måltid. Måltid. Sköldpadda. Sköldpadda. Äta. Äta. Häftigt. Häftigt. Grå. Grå. Bra. Bra. Läsa. Läsa. Klocka. Klocka. Smörgås. Smörgås. Närvarande. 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 Kontrollera. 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 Orm. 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 Fjäril. Fjäril. Fjäril.
Fjäril. Tvätta. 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 Hoppa. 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 Studie. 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 Barberar. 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 Djur. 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 Både. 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 Närvarande. Närvarande. Kontrollera. Kontrollera. Orm. Orm. Fjäril. Fjäril. Tvätta. Tvätta. Hoppa. Hoppa. Studie. Studie. Barberar. Barberar. Djur. Djur. Både. Både. Nu. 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 Hål. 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 Gammal. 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 Tärningar. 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 Levande. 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 Svart. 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 Arg. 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 Väder. Väder.
Väder. Väder. Tidigt. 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 Spela. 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 Nu. Nu. Hål. Hål. Gammal. Gammal. Tärningar. Tärningar. Levande. Levande. Svart. Svart. Arg. Arg. Väder. Väder. Tidigt. Tidigt. Spela. Spela. Kort. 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 Fattig. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Myra. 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 Skratt. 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 Bakom. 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 Måla. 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 Fånga. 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 Hög. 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 Ris. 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 Kort. Kort. Fattig. Fattig. Tvärs över.
Tvärs över. Myra. Myra. Skratt. Skratt. Bakom. Bakom. Måla. Måla. Fånga. Fånga. Hög. Hög. Ris. Ris. Skog. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Betala. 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 Flytta. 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 Mygga. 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 Dansa. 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 Grön. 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 Bakåt. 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 Björn. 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 Lejon. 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 Skog. Skog. Koka upp. Koka upp. Betala. Betala. Flytta. Flytta. Mygga. Mygga. Dansa. Dansa. Grön. Grön. Bakåt. Bakåt. Björn. Björn. Lejon. Lejon.
strumpor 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 vakt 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 torr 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 ben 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 leende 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 tryck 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 stark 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 ung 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 passera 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 lyssna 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 strumpor strumpor vakt vakt torr torr ben ben leende leende tryck tryck stark stark ung ung passera passera lyssna lyssna prova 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 förstå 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 ringa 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 hemlighet hemlighet hemlighet
Hemlighet. Bröst. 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 Skede. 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 Sluta. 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 Elefant. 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 Fängelse. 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 Baka. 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 Prova. Prova. Förstå. Förstå. Ringa. Ringa. Hemlighet. Hemlighet. Bröst. Bröst. Skede. Skede. Sluta. Sluta. Elefant. Elefant. Fängelse. Fängelse. Baka. Baka. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Lätt. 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 Räv. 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 Resten. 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 Äpple. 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 Falla. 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 Lim. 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 Ful. Ful.
Ful. Ful. Mycket. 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 Söt. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Lätt. Lätt. Räv. Räv. Resten. Resten. Äpple. Äpple. Falla. Falla. Lim. Lim. Ful. Ful. Mycket. Mycket. Söt. Söt. Go. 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 Brandman. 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 Kör. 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 Jaga. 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 Hungrig. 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 Samla. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Godis. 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 Låg. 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 Lära. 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 Go. Go. Brandman. Brandman. Kör.
kör, jaga, jaga, hungrig, hungrig, samla, samla, tycka om, tycka om, godis, godis, låg, låg, lära, lära, kock, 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 ny, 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 ny. Beröm. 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 Klar. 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 Kropp, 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 trädgård, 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 trädgård. Penna, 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 vegetabiliska, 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 vegetabiliska. Dålig, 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 vild, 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 vild. Kock, kock, ny, ny, beröm, beröm, klar, klar. Kropp, kropp, trädgård, trädgård, penna, penna, vegetabiliska, vegetabiliska. Dålig, dålig, vild, vild,
Döda. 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 Brorsan. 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 Vatten. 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 Muskel. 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 Kyckling. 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 Kärlek. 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 Jacka. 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 Steg. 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 Hoppas. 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 Innan. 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 Döda. Döda. Brorsan. Brorsan. Vatten. Vatten. Muskel. Muskel. Kyckling. Kyckling. Kärlek. Kärlek. Jacka. Jacka. Steg. Steg. Hoppas. Hoppas. Innan. Innan. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Dotter. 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 Enorm. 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 Anka. Anka. Anka.
Anka. Tallrik. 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 Kjol. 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 Linjal. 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 Sjuksköterska. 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 Frukost. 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 Golv. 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 Kolla på. Kolla på. Dotter. Dotter. Enorm. Enorm. Anka. Anka. Tallrik. Tallrik. Kjol. Kjol. Linjal. Linjal. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Frukost. Frukost. Golv. Golv. Skrika. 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 Avsluta. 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 Sjuk. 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 Hata. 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 Får. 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 Studerande. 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 Byxor. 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 Dö. Dö.
Dö. Dö. Anteckningsbok. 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 Rädsla. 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 Skrika. Skrika. Avsluta. Avsluta. Sjuk. Sjuk. Hata. Hata. Får. Får. Studerande. Studerande. Byxor. Byxor. Dö. Dö. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Rädsla. Rädsla. Mage. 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 Examen. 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 Lektion. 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 Bok. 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 Vänta. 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 Skal. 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 Skrivbord. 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 Skriva. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Bära. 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 Mage. Mage. Examen. Examen. Lektion.
Lektion. Bok. Bok. Vänta. Vänta. Skal. Skal. Skrivbord. Skrivbord. Skriva. Skriva. Känna till. Känna till. Bära. Bära. Fylla. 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 Gaffel. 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 Ursäkt. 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 Bära. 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 Socker. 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 Ägg. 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 Hjälte. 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 Förlåt. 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 Galen. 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 Våt. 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 Fylla. Fylla. Gaffel. Gaffel. Ursäkt. Ursäkt. Bära. Bära. Socker. Socker. Ägg. Ägg. Hjälte. Hjälte. Förlåt. Förlåt. Galen. Galen. Våt. Våt.
Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Polis. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Mot. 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 Armbåge. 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 Promenad. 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 Mänsklig. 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 Runda. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Anlända. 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 Njut av. Njut av. Polis. Polis. Skaffa sig. Skaffa sig. Mot. Mot. Armbåge. Armbåge. Promenad. Promenad. Mänsklig. Mänsklig. Runda. Runda. Ha kvar. Ha kvar. Anlända. Anlända. Flyga. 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 Tå. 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 Kvinna. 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 Älskling. Älskling. Älskling.
Älskling. Steka. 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 Tjock. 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 Tandläkare. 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 Tå. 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 Göra. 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 Kanin. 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 Flyga. Flyga. Tå. Tå. Kvinna. Kvinna. Älskling. Älskling. Steka. Steka. Tjock. Tjock. Tandläkare. Tandläkare. Tå. Tå. Göra. Göra. Kanin. Kanin. Rösta. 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 Sälja. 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 Familj. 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 Låna. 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 Hatt. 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 Små. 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 Bra. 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 Äta. Äta.
Äta. Äta. Frånvarande. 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 Komma. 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 Rösta. Rösta. Sälja. Sälja. Familj. Familj. Låna. Låna. Hatt. Hatt. Små. Små. Bra. Bra. Äta. Äta. Frånvarande. Frånvarande. Komma. Komma. Efter. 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 Sitta. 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 Par. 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 B. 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 Dal. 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 Lång. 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 Molning. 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 Tillsammans. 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 Mor. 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 Köpa. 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 Efter. Efter. Sitta. Sitta. Par.
par. B. B. Dal. Dal. Lång. Lång. Molning. Molning. Tillsammans. Tillsammans. Mor. Mor. Köpa. Köpa. Ön. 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 På. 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 Glädje. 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 Växa. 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 Sur. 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 Besök. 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 Leva. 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 Häst. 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 Blomma. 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 Göra. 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 Ön. Ön. På. På. Glädje. Glädje. Växa. Växa. Sur. Sur. Besök. Besök. Leva. Leva. Häst. Häst. Blomma. Blomma. Göra. Göra.
Skicka. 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 Dun. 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 Svag. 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 Runt. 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 Groda. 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 Färsk. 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 Plocka. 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 Prata. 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 Farfar. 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 Hjälp. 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 Skicka. Skicka. Dun. Dun. Svag. Svag. Runt. Runt. Groda. Groda. Färsk. Färsk. Plocka. Plocka. Prata. Prata. Farfar. Farfar. Hjälp. Hjälp. Ansikte. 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 Klassrum. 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 Delfin. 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 Hacka. Hacka. Hacka.
Hacka. Baseball. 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 Ner. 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 Resa. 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 Kust. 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 Svår. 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 Stå. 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 Ansikte. Ansikte. Klassrum. Klassrum. Delfin. Delfin. Hacka. Hacka. Baseball. Baseball. Ner. Ner. Resa. Resa. Kust. Kust. Svår. Svår. Stå. Stå. Modig. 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 Kontanter. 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 Moster. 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 Dra. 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 Fot. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Bröd. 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 Tala. Tala.
Tala. Tala. Blå. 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 Botten. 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 Modig. Modig. Kontanter. Kontanter. Moster. Moster. Dra. Dra. Fot. Fot. Ha på sig. Ha på sig. Bröd. Bröd. Tala. Tala. Blå. Blå. Botten. Botten. Gris. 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 Håll. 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 Se. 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 Väska. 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 Mus. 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 Sjunga. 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 Mynt. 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 Dyr. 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 Öga. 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 Jobb. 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 Gris. Gris. Håll. Håll. Se.
Se. Väska. Väska. Mus. Mus. Sjunga. Sjunga. Mynt. Mynt. Dyr. Dyr. Öga. Öga. Jobb. Jobb. Tror. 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 Arm. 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 Suddgummi. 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 Ye. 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 Axel. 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 Igen. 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 Slips. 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 Varm. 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 Näsa. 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 Behöver. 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 Tror. Tror. Arm. Arm. Suddgummi. Suddgummi. Ge. Ge. Axel. Axel. Igen. Igen. Slips. Slips. Varm. Varm. Näsa. Näsa. Behöver. Behöver.
Post. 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 Blåsigt. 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 Potatis. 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 Kniv. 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 Nacke. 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 Dröm. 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 Cykel. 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 Mat. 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 Hud. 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 Borsta. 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 Post. Post. Blåsigt. Blåsigt. Potatis. Potatis. Kniv. Kniv. Nacke. Nacke. Dröm. Dröm. Cykel. Cykel. Mat. Mat. Hud. Hud. Borsta. Borsta.